Lågstadiet, mellanstadiet någonstans Då var jag ju såhär tabellnötare och jag kunde de här hemma-borta-statistiken Och var det en kompis till mig så sa jag Ja men det är ju... Det är ju de är ju hemma, då kan de ju vinna liksom För att de har hemmaplan Och han bara skrattade men Det är ingen skillnad på, på, på liksom hemma-borta-plan Det är ju samma, det är samma gräsmatta Hur skulle det kunna, kunna vara skillnad? Välkomna till stryk. Tipspodden, Tolvrätterspodden kan vi kalla den här veckan med mig, Bengt Sonnert och Simon Dybaln Lindell. Nu har vi en underbar omgång och se fram emot. Återigen, fast den här är ännu bättre än vanligt. Är det årets bästa omgång? Ja, årets bästa. Jag sa det för 25 miljoners jackpotten när det var jubileumsjackpot. Då sa jag, det här är årets bästa omgång. Det är det inte längre. Det här är lite mindre jackpot det kommer vara 22-23 miljoner. Men! Om man kollar på kupongen, oj vad spännande kupong! Va? Det är ju det. Det är egentligen bara en stor favorit och det är Manchester City. Sen är det... Vidöppet. Som man säger. Ja precis, och det här, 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 här Måste man verkligen, alltså kommer man rätt här alltså, det, det, då blir det stor, stora pengar. Det bara är bara så. Uh, och rätt kom vi ju förra veckan! Oh. Ja, och 12 kallar kallar jag den. Det, beror, det var så att Vi här i stugan, vi hade fyra stycken tolvor som gav knappt 200 000 styck uh, Och uh, Missa alla tolvorna på Chelsea FC Och jag, jag har gått nu Alltså sen klockan 18.00 ungefär I lördags, tills nu och troligtvis kanske ett par veckor till, så har jag gått och funderat på... För det var ingen vinnare förra veckan. Det var ingen vinnare. Hur liksom... Att jag inte bara garderade För jag fick ju för mig, när lagen kom ut, Chelsea hade ett riktigt bra lag. Då, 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 då var vi, vi kör ju stream varje lördag. På Twitch. Och då, sa, då konstaterade jag där att Chelsea ska man spika. De har... Jättefint lag. De går ner i odds, de kommer vinna den här matchen. Men hade jag bara haft en liten mottanke, kört en motlapp på något sätt. Hade man inte kunnat sätta den då? För vi var rätt ute i alla andra matcher. Chelsea ja. förlorade mot Bournemouth med 1-0. Eh, och alla andra matcher, vi garderade Leicester. Vi, jag var inne väldigt mycket på eh, att eh, Leicester har lite tuffare schema, de har lite tuffare period nu och de kommer inte ha samma resultat och det har vi märkt lite. Och sen så... Ja, egentligen överallt var vi rätt för, förra veckan och ändå så... Äh, inte Börnlig vann men... som du trodde mycket på. Och Just en bra spik. <tryck> <tryck> det, det, det var riktigt tungt. Mm. Är tung, eller tungt och tungt, vad fasen, det blir ju, det blir ju fina vinster men... Det, ja, men att få tänk... 200.000 på 12 är ju häftigt bara. Att, ja, att det är häftigt. 12. Det, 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 det måste man ändå säga. Så, men vi, vi var ju positivt, positiva ändå men, men just den här drömmen om 13 miljoner som det var. Alltså man går, jag, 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 går, jag har gått och dagdrömt om att få sätta den istället och, och, och vara ensam på 13. Men ja, det har var bara varit dagdrömmar då. Den men dagen... hade så vunnit, vunnit, då hade det varit kanske 5 miljoner totalt sett på, på de här fyra, ja, ja. På de här fyra eh, systemen då <hör> Hur tror du att du kommer reagera den dagen, Bengt, som du sätter 13 miljoner och blir ensam vinnare? Kommer du då bara att lägga stryktipset åt sidan och säga nu har jag gjort det här? Eller kommer du liksom bli ännu mer peppad? Nej och... men jag tycker att eh, det är någonting som man bara blir mer peppad av såklart eh, ja. För det här är ju en glädje med stryktipset, det är ju inte man, det, det blir ju lite jobb för oss till viss del eftersom vi jobbar liksom extremt mycket med det här då, och, och matcherna och även, även på lördagar och så vidare Men eh, framförallt det är ju otrolig glädje, man, vill ju, man skulle ju inte strunta i det här på något sätt Däremot så kanske man eh, gör vardagen mer bekväm på, på andra sätt i sådana fall eh, Om man vill använda pengarna på det här sättet, men, men Då blir det en assistent En assistent ja, en assistent Ja, ja. Jag ser det framför mig du brukar säga att jag behöver en assistent för att eh, jag är snurrig i vardagen, det kan, det, kan, det, kan nog, det kan nog stämma. Ni får skicka in ansökningar här till, till Stryktipspoddens eh, Twitter-konto eller något sånt där. Jag tror det kan vara världens bästa jobb att vara assistent till Bengt det tror jag faktiskt. Det kan bli, det, det skulle ju vara ett riktigt roligt jobb. Ja, ja, ja det hade nog varit kul, hade det nog varit. Sen så är det liksom eh, lite eh, eh, Ja, oregelbundet och eh, snurrigt skulle jag vilja kalla det. Ja, Obekväm arbetstid har det blivit. Helt ja, Det har det varit. Så det var kul förra veckan, men ingen vinner alltså. Då betyder att alla pengarna i Trettonrätterspotten som, som det var jackpot innan, går rakt in i, i nästa veckas Trettonrätterspott. Eh, tretton pott. Så det blir dubbel, dubbel, dubbel jackpot kan man säga. Eh, 22 miljoner. Minst 22. Jag tror det kommer bli mer. Det är precis det, det, det är liksom... Eh, jag gissar på 23. 23,5 kanske de är Det baseras ju på omsättningen, de det, det här sista snurret alltså. Det, det... är väl 13 miljoner ungefär från förra veckan och sen är det ytterligare kanske 9 miljoner räknar de med, men jag kan jag tänka jag tänker mig att det blir 10. Nej, mm. nu är jag sugen alltså. Nu, nu, vill jag gå igenom den här... Kupongen. Ja, rakt kipongen. in i kupongen. Manchester, ja. Manchester City, match nummer Manchester City-Leicester. Ja! Och här kommer ju City bli understräckade Otroligt Ja Fast de brukar bli, de har blivit det lite sådär, ja, folk, har, folk, folk har tröttnat, eller de har gett upp lite på City Efter den här halvdana inledningen på säsongen Ja Ja men precis Och sen när jag kollar på tabellen så Så förstår man ju att svenska folket inte Ja, inte värderar på samma sätt som liksom oddsmarknaden gör riktigt för att... För att, ja men prestationer också. Leicester ligger ju före City, 4 poäng före City. Och att de ska, då, då ska stå i under 1, 40 hemma... Eh, är väl liksom överdrivet sett till ligaplacering. Eh, men, går man in lite och kollar lite på det här... På lite djupare statistik och, och så vidare och så vidare så har ju City varit det laget som har presterat överlägset bäst. Eh, mål, alltså skapat flest och släppt till minst målchanser. Den... den eh, eh, om man säger... Eh, skillnaden mellan de två så har ju City varit helt överlägset där och... Eh, Um, Leicester har ju haft lite flyt, kan man säga. De är skitbra i år. Jag är imponeras otroligt av Leicester, men, men, men att de har tagit så många poäng är ju mycket, mycket slump liksom. Mm. Um. <hör> Hur mycket påverkas... Det var ju ligacupen här i veckan. Mm. I onsdags. Leicester spelar alltså borta mot Everton. Och ställde upp med en, en förvånansvärt bra elva tyckte jag. De körde alltså hela den här centrallinjen. Wardy, Madison, Ndidi startade och spelade hela matchen. Ja. Mm, även Pere startade, eh, Evans. Eh, hur mycket påverkar det nu till den här lördagsmatchen? Nej, jag, jag tror att det kommer påverka Leicester. Eh, de har... Eh, inte lika bred trupp, så City kommer det inte påverka på samma sätt. De hade en lätt, lätt Liga här och de kan ju, roterade rätt mycket. De har mycket bredare trupp, de har ett... Vi brukar säga det att, att Citys andra lag borde väl komma topp fyra i... <laughs> eh, andra 11. Hade kommit topp fyra i, i Premier League. Så att de har ju inga problem och, och, och spela de här tuffare schemorna. Ske, Men, eh, ja, jag tror att två dagars, två dagars helvila och sen så spelar man borta mot City, jag tror att det kan sitta, lite. jag tyckte man märkte lite i mot Everton också på slutet att... Att ähm, det var inte full kontroll i den matchen, de ledde med 2-0, släppte in 2 och, och vann på straffar sedan mm. ähm, Men även... Ähm, även nu mot Norwich så, så var, fanns det ju inte den här extra växeln som vi har, vi har sett äh, tidigare på säsongen. Så att äh, lite dipp från, från, från Leicester, om det beror på lite trötthet eller om det beror på Eh, andra faktorer, som att eh, variansen kommer ifatt dem lite, att de kan göra några sämre insatser varav ja, men att, att de kommer snett, inte matcherna. Men, men jag tror att det är just det här med spelschemat, eh, just i december. Vi har snackat mycket om det eh, tidigare. Liverpool till exempel har lyckats med det där med att, med, med att gå på någon slags mellanfart hela säsongen och sen så ökar nu i december. Eh, Förutom att Villa då, för i liga Då Hade de tufft, juniorerna från Europol. Ehm, nej, men... Men jag tror att det kan påverka och jag tror att... Eh, jag, jag, jag konstaterar här att jag tror att ettan till 64% just nu, det kommer nog landa någonstans runt det. Jag tror att det kan vara en väldigt bra spik. Vi, vi, vi sa ju det för två veckor sedan, var att City var en, en, en bra spik att begära kuponger mot i, i derbyt mot United. Mm. Det gick inte så bra. Men nu säger jag samma sak igen. City är en bra spik att bygga Kipongen runt. Ja. Nej, sitter. Jag, jag har nog förlorat en hel del pengar på City den här säsongen. Så att, återigen tror man på dem kanske lite för mycket. Det är möjligt att det är så. Men eh, jag, jag känner mig övertygad om i min envishet här att, <laughs> att, att det är en bra spik eh, till procenten som kommer vara och omständigheterna runt matchen och spelschema och, och liksom underliggande statistik. och Mm. Jag tycker City... De, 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 var, de, var, de, var, de var fina mot Arsenal, total dominans också så att... Eh, och där var det ju ungefär samma odds på borta från mot, mot Arsenal som det är här på hemmaplan. Mm. Mot, mot Leicester. Och mm. även om Arsenal, man, man får liksom värdera ner dem en hel del. Så även oddsmässigt så tycker jag kan det var, kan det nog vara spännande på, på City här på hemmaplan. Mm. Mm. Vi såg ju <laughs> även eh, Eh, Leicester borta mot Liverpool, om man, om man har någon slags jämförelse i, i matchen så... Så var ju Liverpool totalt överlägsna i den matchen borta mot Leicester. Eller hemma mot Leicester. Um, och borde ju vunnit med, med två bollar, de var med en i slutet istället då, så att... Så att... Um, ja, nej jag är jätteimponerad av Leicester men jag tror de tufft i den här matchen. Vi går vidare. Mm. Eston Villa <hör> mot Southampton. Mm. Nu, nu ser vi det här gamla goa Southampton igen som, som undervärderas kraftigt av det svenska folket. Mm. Um, det vi har sagt det tidigare säsonger, så har Southampton varit ett sånt där lag som nästan alltid varit understreckare. Det har varit mycket värde på det laget. Och det är nu igen. Då, nu står de alltså i, i, under tre gånger pengarna och sträcker 22 procent mot Aston Villa. Mm. Um, Villa som då vann ligacupen här med 4-0 mot Liverpool. Junior, ett rent juniorlag ställde Liverpool upp med. Eh, och där, där firade vi också stora triumfer på oddset. Mm. Man kunde spela på Aston Villa. till fina odds. Eh, men nu, vet det fasen. Eh, eh, skadeläget ser väl bättre ut i... Kanske, eller Tyrone Mings saknas i Aston Villa, annars är vi inte så där super supermycket. Eh, de vilade ju rätt många spelare mot Liverpool också, men hade väl ett par, ä, elva spelare. Ehm, ja, jätteöversträckning på Alston Ville här. Jag vet inte riktigt varför, så Hampton har ändå sett bättre ut på slutet. Trots att de har, de har förlorat två matcher, va? Mm, förlor, förlor, de har de, de har sett bättre ut, förutom ja, men, senast mot, förutom senast mot eh, West Ham, ja då, var det inte, ja. då var det inget vidare, exakt. Borta mot Newcastle såg det ju bra ut, det blev förlust och orättvist. Mm. Um, Egentligen fyra var inte man... raken innan såg de ju väldigt bra ut. Och vi, vi, jag, var ju, jag hade ju en bra feeling att de skulle göra en bra match mot, mot West Ham också. Som har varit. Men West Ham gjorde... Det, det här laget West Ham, man blir aldrig klok på dem. för att De gjorde helt, helt enkelt en jättefin match. Och, ja. och Saints var dåliga, absolut. Men, men de vann totalt rättvist till liksom fem gånger pengarna nästan. Mm. Eller något sånt där. Mm. Så att, ja det är inte lätt att veta men jag tror ändå att det här.. Det här, det här är ju väldigt överstreckat på, på Villa. Det här, måste, det här måste man ju i princip.. Om man inte.. Man får börja säkra från höger, vad brukar du säga? Ja, börja säkra från höger. Eh, helst ska man ju ta bort ettan här, som, om det ser mm. ut som det gör nu. Eh. Ja det, det är ju ett bra läge här att.. Att.. Eh, få bort lite favoritpengar. Eh, att, att bara köra kryss två i en sån här match. Nu vet inte jag, jag det är inte helt har man, har man tillräckligt med streck så kan man absolut helgardera. Men jag tycker att det här är en ganska perfekt match att ta bort, ta bort Villa. För att få bort många, för skulle det vara så att... Om många av de här större favoriterna vinner som Villa och som är lite översträckade och lite längre ner på kupongen, då kommer det ändå inte ge så mycket. Så här, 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 här Om man tar bort lite sådana favoriter som överskräcker så ger man i alla fall en säkerhet att, att man får utdelning när man väl får 13 så att det inte blir den här löjliga. Ja, blir under 10 000 som, som vi inte letar efter utan vi letar efter de här större utdelningarna. Vi vill ha 175 000 på, och 195 000 och var på, på 12. Tolv, ja. Det är så vi vill ha det, det är då vi är med. <laughs> <laughs> ja, men det, det, ja, det, rätt lätt match just nu att sätta strecken på. Behöver inte säga så mycket mer om den. Mm. Match nummer tre. Bournemouth-Burnley. Här har vi ju en liknande match faktiskt med tanke på mm. sträcken och... Absolut. Det är Bournemouth alltså. nu. Nu, nu, nu skällde de ju rejält här borta mot Chelsea. Och fick ett varmål i slutet. 1-0 mm. på Stamford Bridge. Vilken grej. Efter fem raka förluster. Och de har sett riktigt uslut innan dess Bournemouth. Ja. Och det ska man ju ha med sig här nu att... Bara för att man lyckas vinna med 1-0 mot Chelsea så betyder det inte det att, att de är jättebra i pusslet utan det är fortfarande samma lag som, som innan Chelsea som såg dåliga ut. Så och ofta när man gör här, tar sådana här stora segrar, skrällsegrar mot storlagen så får ju sådana här mittenlag ibland en, en liten backlash kan man säga. Mm. Där, de, där de tar ett steg tillbaka igen och gör en sämre insats. Det, där, det, det är en jättebra poäng, jättefin poäng. Att eh, när man väl har den här Giant Slayer-teorin, när man slaktar en jätte. Att eh, det de, de brukar, oddsen och så vidare. Eh, och nu sträcker de på psyktipset gör att de blir, de har vunnit mot Chelsea. Helt plötsligt man 50% nästan mot Burnley. Eh, och eh, det brukar komma en liten, en liten reaktion. På, på sådana matcher och framförallt mot, jämfört med då oddsen och sträcken så brukar de kan, kunna bli lite överskattade. Mm. Det fanns ju någon sån... Jag läste någon sån artikel om, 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 om spelare i tennisvärlden som har vunnit mot topp 10-spelare. Som alltid blir överskattade i omgången efteråt. För att eh, de tror att, slår de en topp 10-spelare så blir de jätteöverskattade på alla odds och allt möjligt då, för att eh, De är ju de de, de så pass bra tror ju, tror ju folk och, och oddsen justeras sig efter hur folk spelar Så har man slagit en topp 10-spelare så spelar folk på dem och samma sak nu då tycker jag Att eh, det kan vara så att, att eh, efter en sån insats mot, mot Chelsea, de gjorde ju faktiskt en ganska bra match mm. eh, Men De var ju inte förtjänta att vinna kanske på, på, på men, <laughs> Och i 75 minuten så missar alltså Chelsea en nick från två meter eller någonting som är... Som ja, nej, helt, en. Helt det var känd som en meter från ja, mål. Ja, ja, ja. Och sett sitter det ändå är det 13 rätt. Ja, ja. Ja, jag kommer drömma om den där nicken. Jag kommer drömma om... Framförallt kommer jag drömma om att, att köra en gubbgardering på den matchen istället för att gardera Sheffield, eller Sheffield United som jag gjorde till exempel och lagt gub, ja. en gubbe på, på Chelsea, Bournemouth istället. Mm. Det, det, det var där gubben skulle komma till användning. 13 miljoner. För en gubbe. Det hade blivit legendariskt. Alltså det, det, det var, exakt. Det, det var, det, allting hade byggts upp egentligen. Allt gubbsnack genom alla år ja. byggts upp till just den här matchen, Chelsea-Bournemouth. Ja. Och så missade vi det. Ja. Det, <laughs> det, är, det, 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 det var... Och det en sån här perfekt match att gubba på sen, känner jag, efterhand såklart. Ja. Men, äh, ja, det var, det var, det, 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 jag hade väl spikat den igen om jag hade gjort det liksom, så att, ja, det är inte så mycket att säga om. Nej, det var lite synd att Chelsea ställde upp, alltså att det var så fin, fin elva på Chelsea och så vidare, nej, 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 ja, vi släpper det, vi släpper det. Ja. Vi släpper däremot... det två, i, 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 efter, om någon månad kommer jag kunna släppa det kanske, när, när jag, eller efter vi vinner 22 miljoner nu, då kommer jag kunna släppa det. Då släpper du det. Ja, men Burnley, de mötte ju Newcastle hemma då i lördags och mm. vann rättvist med 1-0 Newcastle fick inte ens iväg ett enda skott på mål Så Burnley såg stabil ut mm. Absolut, det, det, det enda var ju att Jag menar, hela den matchen så var, så var ju Newcastle spelar ju den sortens fotboll de, de anfaller inte, de har inte bollen, de kontrar Och mm. Just i den matchen, de, de, ja, nu, nu är väl Newcastle med på kupongen här lite längre ner men de har ju deras kanske viktigaste kontringsspelare borta. Så, så, så att... Äh, äh, nej, det, det, det var ingen rolig match att kolla på. Men, men Burnley fick in, fick in en boll till slut och det var jätteskönt. Ja. Mm. Uh, Burnley har ju haft rätt lätt för Bournemouth senaste året i alla fall. I fjol vann de med 4-0 hemma och 3-1 borta. Mm. Uh, det, det, det är ju ungefär samma lag. Älv och sådär, det är inte så här jätte nya lag i alla fall mot i fjol så Det kan man ju med sig i alla fall För en gångs skull kanske man kan ha mm. nytta av eh, statistiken Här känns det ju dock mer som um, om, man, om man jämför med som Villas det, det känns som att det kan bli lite mer mål kanske, villa är ju, de, de är ju liksom mm. Köttar ju på men, men, men om man, om man kan göra en fräckis Uh, och en, en klassiker som, som vi också har snackat om mycket, så, så är det här kanske en helt okej okay match att speak, kryssa i. Mm. Uh, jag tror att det kommer bli en tight, uh, tight tillställning och uh, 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 det är inte alls säkert att, uh, att, det blir, att det blir så mycket mål i den här matchen. Nu, nu tittar jag här på över under oddsen och då är du inte jättefavorit jätte på under, men jag tror att det kan bli tight. som ja, det här decemberschemat. Alla matcher på lördagen här gick ju, gick ju under. Jag vet inte om de gick även på söndagen också under, Alla matcher gick två och en halv, under två och en halv i lördags. Mm. Eh, och eh, på söndagen så gick det under också ett par matcher Så att, alltså, så, så, nej, men så att eh, just det här decemberschemat gör att eh, det finns inte samma explosivitet och inte samma explosivitet i avslutet det Kändes det som ofta. Så att... Ja, lite färre mål kanske och... Men man ska väl ta med tvåan här igen. Det kanske är ytterligare en match att x i. Ja, första främst x tycker jag. Mm. Och på mindre kuponger då. men visst. 0-0! Kan det bli det? Inte ett mål blir det. Ja. Ja, det kan det, kan det bli. <laughs> det Nå, kan men, bli <laughs> det? Det jag, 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 jag funderar på att ha något spikkryss i alla fall mm -hmm. det, där, och, Sen är det ju alltid en gamble Och spikkryssa liksom såklart så ehm. Det är inte så roligt när det står 0-3 Det liksom Nej, det mår man dåligt. Då känner ja. man sig som en riktig isroståsna Då är roligare med gubbe De är aldrig ja. borta Exakt <laughs> Men det är en jävla känsla när spikkryssen sitter Det är en, väldigt, det är en ja. inre tillfredsställelse det, ja. det får man säga Ja, men bra. Match mm. nummer fyra. Brighton-Sheffield United. Detta gode Brighton. Mm. Jag, jag måste säga att Brighton nog är eh, mitt favoritlag i Premier League. Om jag måste hålla på ett lag i Premier League då. Mm. Eh, så är det Brighton. Som gjorde en jättebra insats. Mm. Bortom mot Crystal Palace i, i veckan. här De totalt slaktade Crystal Palace. Alltså. Ja. De, hade, de, de var bäst på allt. Överlägsen i ja, målchanser, skott, i bollinnehav. Eh, ändå blev det 1-1 till slut efter en individuell prestation av Zaha. Ja, Wilfried Zaha, det, det var det som var, om man ser skillnaden mellan lagen i det här var, var, var ju Wilfrid Zaha att han gör en sån där prestation och dunkar upp den i taket, Annars var ju Brighton, var det spel mot ett mål. Ja. Ja. <hör> och Sheffield United kommer från två segrar här nu men det har varit mot halvknackigt motstånd ändå. Norwich borta och Aston Villa hemma. Och innan dess så hade de ju en liten, liten dipp ändå. Mm. United. Och det är väl inte rätt naturligt som nykomlingar att få några dippar. Man kan ju liksom inte hålla den nivån de har hållit indelningen här under en hel säsong så det är väl inga konstigt med det. Mm. Här blir det ju jättevärde på Brighton. Och det här men det är en spik jag, jag, verkligen tycker om. Mm. Jag tror att Brighton... Bara vinner det här och är bättre. Än ett lite trött United här nu. Ja, det kan mm. vara lite trött. De, de, de har ju en spelsida också, för United, där de... Eh, springer extremt mycket och eh, mycket energisk fotboll. Eh, men även, jag, jag tycker att det är häftigt... Häftigt med de här två, båda de här två lagen. Alltså att, vilken, det, här, det här är mm. nya generation, nya... Vad säger man, inte generationen, men lite nygenerationens <laughs> generationens fotbollstränare. Ja. Som, som styr de här lagen och jag hade velat att bägge de här lagen på något sätt hade varit, varit mött lite sämre lag. Lite, ja men lite Newcastle, lite Bournemouth, lite ja så vidare och så vidare. För att eh, när de möter varandra så är jag lite osäker men, men jag håller med om att det är en fin spik, det, det håller jag med om. Men jag är så imponerad av Sheffield United av den här, i, i den här säsongen så att det är, eh, jag är lite skrämd ändå. Mm. Att, att, att spika right. och bara för att äh, jag tycker att det är en bra matematisk tanke och det är ett extremt fint lag och de, äh, de förtjänar absolut att spikas av. Men... Äh, <laughs> men, äh, men, jag har jag, jag, jag tänkt liksom det här, det här chelsea United jag har gått emot dem några gånger och de har imponerat varje match i princip. Så. Och även nu senast så, så, så var ju den det var ju den matchen som man skulle spikat och gubbat Bournemouth och Chelsea Som vi nämner nu igen då <laughs> mm. att, äh, men till, mot, mot, mot Villa där så var de ju överlägsna De var ju klart bättre laget så, och vann komfortabelt med 2-0 så Ja, jag... Äh, äh, Lämna in läm, läm, läm en liten brasklapp där liksom, ja, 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 mm. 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 <laughs> men, men, ja, du får göra det Men utgångsetta, absolut mm. Potter, vilken hjälte Alltså, signa Han Han, är, han, är Arsenal alltså. Ta Potter, sen är det ja. klart. Han fick ju förlängningskontrakt ni... i, i fem år och sånt där tror jag. Ja, jag. han fick ju det. Och absolut. Tidigt, och det var ju när det gick dåligt för dem också. De, de har verkligen en, en extrem tro, både laget och ledningen på det. Det är jättekul. Ja, ja. Nej, man måste älska Potter. Det är en häftig gubbe alltså. Tänk, han slet alltså Östersund. Mm. Hur många år var han där? Han spelade Division 2-fotboll och Ja. I Sverige och nu, är, nu leder han Premier League framåt mm. Det är häftigt, det är väldigt häftigt Jag såg någon statistisk grej ur hur, hur äm, Ökningen i bollinnehav ök, Från, från, alltså, från för, förra året Ökningen i bollinnehav och antalet passar Och mm. antalet passar i sekvens Och det mm. var ju äh, någonting Otrolig skillnad, det var ju det var Någonstans runt 40% bollinnehav förra året och nu har de Ja, Närmare 55% procent, ja. Eh, I snitt per match eh, i Premier League och eh, ja, men det, det var ju som När Brighton mötte Arsenal borta av vann med 2-1. Första halvleken där så vann ju alltså Brighton bollinnehavet borta mot Arsenal. Ja, det, ja, det säger ju väldigt mycket ja. om, eh, om laget. Och, och antalet passar hade de, jag kommer inte ihåg exakt men det var mer än 50% procent, fler antalet passar per match. Och antalet mm. passar i sekvens var ännu var ju, Ja, antalet sekvenser med mer än 10 passningar inom laget hade ju ökat mångdubblat liksom. mm. De bygger upp anfall och så vidare och så vidare. Så, aj, men det, det, det är en annan slags fotboll och den funkar också. Det de skulle behöva dock är ju en, kanske en Wilfred Zaha som gör lite mål. Någon, någon striker som sätter, sätter dit de här chanserna. Ja, Mapai har ju dock gjort det på Ballen i slutet och, och fått igång målskyttet. Absolut. Och det är väl en gubbe som, som är en renodlad målskytt. Han vann väl i fjol i Championship, va? Mm. Ja, något sånt så. Ja, det, det finns ju eh, sparkapital. Ja, ja, men absolut, absolut. Det är just den här, eh, man vill ju alltid ha de här världsklasspelarna ja, på... Ja. på, på, på ja, men även på en sån liksom, offensiv ja, leveransposition och så vidare. Det, det är ju sista, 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 sista passen som oftast de inte ja, riktigt ja, har, tycker jag. Nu ser jag framför mig här, Norwich åker ut, Brighton köper Pucki till nästa ja. säsong. Ja, men Pukki, Pukki ska skulle nog också... Han skulle passa, jag, jag passa! Det tror jag. Det tror jag. Eh, Snyggt! Vi spikar av den så länge då. Så kör vi Newcastle, Crystal Palace. Yes. Det här är en svår match. Det här är en svår ja. match tycker jag. Eh, det, det är en, båda lagen har en hel del avbräck här vad det ser ut. Eh, Newcastle saknar... Hur maximin man det? Saint, Maximil, Saint vad, vad, säger man, vad, fan, vad heter han? Maxim, Max... Max. Så jag säger Max bara? Max. Allan Max. Ja men det är väl ändå en av gubbarna som har varit vassast i offensiven va? För... Ja, han har, jag tycker han har varit jätte, jättebra i det här omställningsspelet mm. som, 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 som man märker att det är, det, är så, det är så de spelar fotboll nu. De, de, de har tio man bakom bollen och sen, sen kontrar de. Ganska bra på, på det här kontringsspelet men utan... Utan Max så Max. såg det väldigt utlöst <laughs> ut senast här. Ja. Och här är det också tveksamt på både Shelby och Almiron är också tveksamma som också är två. Mm. Shelby har ju varit helt sjuk på slutet, har gjort massa mål och grejer, leder den interna skytteligan. Ja. <laughs> så, så om även de saknas så ser det ju plötsligt eh, tun väldigt tunt ut i en redan rätt eh, tunt trupp. jag säger så här, det var de här bolagen som, som Brighton och 24 skulle möte. Oh. Eh, Crystal Palace är också ren ångest. Eh, de, de lyckas få en, del, en hel del bra resultat men går, går man in och kollar på matcherna så är det ju som senast här mot Brighton, som de, skulle, de var inte förtjänta av, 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 av en halv poäng. De fick, de fick en poäng till slut. Mm. Eh, och de, de har fått några, några lite ja, turliga vinster i vissa matcher och så där, så att, Nej, jag... Eh, Uh, däremot, om man säger de två sista matcherna de har spelat Pellas så Watford-matchen så var de ju totalt utspelade. Jag vet att vi hade spelat där på, på Watford, mm. när um, Palace var borta mot Watford. Det var ju nästan jämna odds i den matchen och, och Watford borde ha vunnit med minst 2-0. Mm. Uh, då var det ändå Watford som inte har varit, som inte är bra liksom. De gjorde väl en hyfsad match då men, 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 men Palace tror jag, det tror jag kommer komma fatta dem lite. Att de inte är tillräckligt bra bara. Liksom. Mm. Nu ligger de men, på nionde plats och jag, jag, Ja, och... förra, förra året. Men, ja. men, men, men här, vägen, Och Du sa att spikryss innan. Det här, det här är mitt spikryss på Kvången om man ska ta, ta ut något. Ja. Här är det två jädra br bronkagäng. Alltså. Och, och, och Newcastle saknar mycket spets här. Mm. Jättefint spikryss. Ja, måste ticka 0-0 länge här. Måste göra det. Ja, ja, ja det är en sån här match man inte vill se på. Man vill inte ha med den på kupagen, fast, fast den är bra med på kupagen för utdelningen ja. och så vidare. Men det här är ju bara ren... Äh, ja, ren ångestmatch. Ångest ja. i 90 minuter på, ja. på St. Liksom, James' Park. Newcastle, new, ja, Newcastle sträcker sig upp väldigt högt där också. Orimligt högt. Så ettan är ju väldigt, väldigt tråkig här just nu. Nästan 50% procent på Newcastle. Ja. Så om man ska välja... Någon, någon utväg är kryss två 2 först och främst. Ändå, Absolut. tycker Absolut. Men ett mysig spikryss. Ja, visst är det? Det var, lite, det var bättre än mitt spikris, känns det om nu när, när vi, när vi snackar om det. Ja. ja. Dubbla spikris Ja, men seriöst. Det, de finaste kupongerna jag satt i livet, då det varit dubbla spikris på dem. Då har det varit så här småkuponger vet du. 324 spänn, dubbla spikryss. Oj, oj, oj. Ja, det, det är... de, vill man, de vill man skriva ut sätta upp på ovanför sängen kan jag säga. ja, <laughs> Men... ja det, är, det är faktiskt imponerande. Jag blir otroligt imponerad av dem som... De, jag har sett ett par sådana kuponger. Det har jag gjort och jag har sett andra som har gjort det också. När, det, när, man, när man hittar en sån här magisk kupong för, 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 för liksom ett par hundra spänn. Som bara... Ja, ja. Schmack! Med, lite, med, med riktigt fina drag. ja kan det vara så ibland? Kan du känna så att du vågar lite mer när du spelar, om du spelar lite mindre kupong? Ja, absolut. Men då känns det som att eh, man har inte lika mycket förlora och eh, det, det är bara att köra. Det känns... Mm. Eh, Medan större kuponger, då mår man lite dåligt Så man ska riskera hela den här insatsen på ett spikryss. Ja, precis. Mm. Samtidigt som att det är så att vi... Och du, vi spelar ju lite så, vi går för lite större värde och jag, ja. jag hoppas att alla som, alla som köper andelar och sådär också, de, att de um, förstår det. För ibland kan det vara så att man har gjort en, en, en riktig rövarspik och sen går det åt skogen. Det gör ja, det, ja. det, gör det, ja, men det ju. ja men det men det är också så himla, det, det är det som alltid är nyckeln också. Vissa kuponger känner man, ja, men den här matchen måste det skrälla i, annars kommer det inte bli en utdelning. Det var precis som Europatipset mm. nu i onsdags. Där till exempel, det var massa stora favoriter och Köln mötte Frankfurt borta. Mm. Eh, och de är sträckade 14 procent. Och då spikade faktiskt Köln. Ja. Eh, bara för att det, det var en sån här match som... Ja, men de måste vinna, annars så kan pengen kvitta. Mm. Och då vände de 2-0 till 2-3. och vann. Nej, 4-2 vann de Det ja. Ja. Vilken grej. Så det är häftigt att man hittar de där skrällspikarna. Det, det är magiskt såklart. Det är alltid nyckeln till stora pengar. Men... Mm. Eh, ja. Då, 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 då hittar vi en, en ful, ett fulkryss ful där som utgång i alla fall. Ja det gör vi, det gör vi. Eh, Och Norwich-Wolverhampton som ja. sista Premier League-match. Pucki gjorde mål igen! Han är igång igen. Ja, han är igång igen. Nio mål nu. Nio Ni, mål, Nio mål, ja, nio mål ja. Så det är fem kvar till... Fem kvar i nivå, det kommer han klara av. Ja det kommer han faktiskt klara av. Klart i februari, Det håller jag säger. med om. Ja, ja varför inte? Uh, Wolves uh, förlorade 1-2 för hemma mot... Uh, Tottenham, inte helt rättvist. De spelade väl minst lika bra egentligen som Spurs i den här matchen. Mm. Tappade in 1-2 sent. Ja. Det är ju klasskillnad här med de här lagen tycker jag. Wolves är ju betydligt bättre. Mm. Har ju dock Europa league har de haft det, men det är ju slut nu liksom. Det är... Ja, det, men de har haft lite tightare, eller har de det ens? det var tight. Det var för tajt, två, men de har haft någon mer match i alla fall. Wolverhampton mm. mm. Den här får du ta lite. Jag, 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 jag har svårt med den här matchen. Jag, ja. Jag, um, ni gjorde ju, ju Norwich, den här insatsen som vi snackade om Borta på ett ja, Där de gjorde ja. en jättefin match. Mm. Uh, och hur mycket ska man då... Mm. Ta med det i beräkningen, att de kan göra en riktigt bra match Ja, jag tycker man ska ta det en del, absolut. Men, men, men totalt sett så, så har vi ju värderat ner, både i podden här och överlag, så får man ju värdera ner Norwich en, en del. från Jag hade lite högre förväntningar Sen så hade de en extrem dip ett, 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 ett tag och då var ju mycket skador och så. Nu har de tillbaka Väldigt mycket spelare från skador. Nu, nu, nu sitter jag och kollar att Pucky är bara 75% startklar, men han kommer väl spela troligtvis. Skulle han vara borta så... Det är ju inte bra för Norwich i alla fall. <laughs> men, med det här sagt så, så, så nu, nu är ju faktiskt Wolves igång och spelar bra fotboll. Det, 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 jag tycker det ser jättefint ut, de flesta matcher här, och det kan ju vara, kan ju vara så att det var den här Europa League... Eh, toren eller vad som man ska kalla det, den här eh, kampanjen, the campaign översatt från engelska, i, i Europa, liksom gjorde att eh, det, det var trögt i Premier League. Eh, de formtoppar lite, lite till de, de matcherna. Och även kanske lite tid på säsongen för de. Så att, så att, Jag tror att eh, det här, kan jag, säga rätt med, att jag är favoriter på, på Wolverhampton, och jag tror att de har väldigt bra chans att vinna den här matchen, det är 52 procent. Det kan vara, det kan vara en helt okej okay spik. Sen ska vi alltid försöka leta efter, efter anledningar att, att hitta skrällar såklart. Men det här, jag tror att det här kan vara en väldigt okej okay utgångstvåa i alla fall. Risken här är väl just att Wolves kanske går upp en hel del i procent, procent och kanske det. landar runt 60-62 till och med. Jag, jag tror de kan göra det alltså. Ja. Det finns risk för det. Och då Tycker jag att gubben här kan faktiskt vara mm. ett, ett, ett trevligt val mm. Nordic har ju varit sånt, ett långt, sånt lag man vill att gubba på väldigt mycket Men de har varit lite, lite, lite tightare på slutet absolut, samma. absolut eh, Och sen så tänker jag på det här decemberschemat Är gubben, är gubbgarderingen lite sämre i december än vad den är i april? Ja men det blir det eftersom, eftersom det blir mindre mål i december eh, Lagen är lite tröttare Mindre explosiva som du säger då, då är det större chans för kryss Såklart Jag tänker det också, kanske lite det är, mm. det, nu har, Jag har inte någon statistik på det, kommer visa att någon, någon kommer skicka statistik att det görs flest mål i december av alla månader Nej men det, det är en, det är en ja, intuition jag har och jag har jobbat på med Premier League och i, i, liksom, i många år jag, jag tycker oftare i december så blir det lite trögare Sen är det vissa matcher som ballar ur helt istället för då, då orkar man inte försvara jag. Nej så, precis äh, så, men, men, äh, men jag, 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 tycker man, jag tycker man kan ta en utgångstvåa här. Ja, och, det, och, sen så, och sen fylla på lite hur procenten ser ut. Och sen är det laguppställningar och när lagen kommer ut och är pucken borta, kommer, kommer Wolves spela med, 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 med hela de här... Eh, ja, med, med första elvan och så vidare. Och så vidare då. Så att, det här är lite lurigt men jag sätter ändå en utgångstvåa här för jag tycker att Wolves har förtjänat det hur bra fotboll man spelar på slutet. Mm. Då så, mm. då, då tar vi oss an the championship och ett riktigt fint toppmöte. Match nummer 7, Fulham Leeds. Leeds, årets eh, kollaps senast hem mot Cardiff. Tappar ja. alltså 3-0 eh, sista halvtimmen. Till 3-3. Vet du? Det här hade kunnat vara den största ångesten, jag sa, när, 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 vi körde på streamen i lördags, det första jag sa och babblade om första minuterna det var om att jag tror att Leeds ska man spika och sen ska man gardera Leicester och Chelsea det är, ja, det, är nog, det är nog den bästa lösningen idag så här. Men sen ändrade jag det där när lagen kom ut på Chelsea. Så vart Chelsea jag spikade och så garderade de andra två liksom. Och ja, tänk, då, tänk då om jag hade garderat, om jag hade gjort det och sen hade jag spikat Leeds och de hade lett med 3-0 och vi hade haft, haft, haft miljonutdelning. Då har du haft alltså, mer ångest än vad du har idag, det jag kan säga. Ja, då, då, och det då, glömmer ju ni... bort rätt så snabbt. Att mm. var, ja, så att allting är ju små marginaler. Men, mm. men vad hände? Och så, de är de ja. rött kort och nej, jag Leeds har ju under säsongen hittills haft ligans bästa försvar. De har släppt in väldigt lite mål. Så de här tre målen var i stort sett nästan en fjärdedel av vad laget släppte in totalt under hela hösten. Ja. Så det var ju en total blackout. Jag vet inte vad. Det, det var otroligt. Och mot ett Cardiff då som inte är någonting extra, i alla fall inte på bortaplan. Så, nej, det var, det var väldigt överraskande. Men l o Bielsa, jag skyller på honom mm. allting för att jag, jag minns ju den här eh, semifinalen mot Darby i eh, kvalspelet I Premier League förra året De, var, de hade vunnit med 1-0 borta De ledde med 2-1 hemma, eller något sådant där Och var så otroligt stora favoriter, de stod ju 5 eller sådant innan matchen mm. Och ledde med en boll och, och, och Darby gjorde, alltså, gjorde alltså tre mål för att, för, att, för att gå vidare. Så att... Och det var också så här, de hade liksom ingen broms, Leeds, i det här läget. Nej, nej. I, I ett läge där de skulle kontrollera en match så fanns det liksom ingen, det fanns inte den här bromsen. Eh, det, det, så, det, det såg verkligen ut som det skulle kunna bli mål åt bägge håll. Utan det, så gjorde det, det var det Darby som gjorde målen den där gången. Men, men menar, att leda med 3-0 hemma mot, mot ett otroligt mycket sämre lag liksom. Det, nej. Det, det, det är någonting som är... Eh, ja, det, det, är väl, och det är väl han. Det är väl Bielsa, gissar mm. jag på. Ja, inte... men de har, de har haft några sådana jättekonstiga matcher eh, i fjol och framförallt. Minns en av matcherna, var kanske den värsta, hemma mot... Hemma mot Wiggen, seriens sämsta bortalag. Mm. Och Leeds gör mål tidigt och Wigan får rött kort efter typ 20 minuter. De leder med 1-0 hemma och har rött kort på Wiggen som är... Sämst. Och det slutar med att Wigan vinner med 2-1. Ja, det hände... Det, det, jag vet inte. Det, det är något som... <laughs> man kan inte lita 100% på lite i Nej. Men, men det kan man inte på full Fulham heller just nu. För nu har de torskat tre raka här och har, har sett eh, sämre ut på slutet. Men det har också varit ett väldigt tufft spelschema på Fulham. man har alltså mött eh, eh, Preston borta, som är en jättetuff match. De har mött eh, Brentford borta nu då i i lördags och Brentford har ju verkligen tagit sig, Så också, en jättetuff match. Så man kanske inte ska dra, ta, dra för stora växlar av de två senaste förlusterna i alla fall. Nu är tillbaka på hemmaplan också. Mm. Mm. Sen, är det, sen är det ju, vi hade ju det där när vi var på Casino Cosmopol så såg vi ju Chris MacRange som hette Fulham och då, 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 då anar jag lite om att, av att du vann i Fulham, du vann med, med 2-1 men men QPR var kanske, kanske bättre laget totalt sett i matchen. Mm. Um, och... Uh, då... Så jag, jag är inte jätteförvånad av att de förlorar mot lite tuffare lag här. Um, ja, utan utan uh, Bristol City hemma Brentford borta och Preston borta. Uh, så att jag tror det kan bli även... Det kan nog bli tufft mot Leeds. Beroende på <laughs> vilket Leeds som kommer. Jo! Och uh, nu sträcker sig Leeds bara 46% här och uh, är ju ett givet första streck och en absolut en potentiell spik till de här procenten. För de ska ju vara klara favoriter. Så är ju given. Och fulla, eh, knyter man inte lite näven i fickan efter en sån här jävla kollaps liksom, som de hade senast också. Att man, man eh, bjälsar, kollar 700 videos här nu av Fullhem, eh, deras Ja, ja men det, <laughs> det, tror, det, det, det tror jag också är en sån... Eh, att de kommer kunna göra en, en bra match. Det tror, det tror jag också. Jag tror inte det har någon påverkan att de tappar så Jag tror det kan bara... Vara, det kan nästan ja. bara vara positivt. Ja, absolut inte. Men det har ju ingen betydelse för den här matchen. Um, men ska man smälla till en utgångspik till och med, eller? Vad? Mm, jag tycker det. Jag tycker att man ska mm. ha en um, Ja jag tror, jag, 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 tror, jag, jag tror att det är helt okej. Sen vet jag inte riktigt vad, vad, vad är nästa streck om du skulle... Se det. Är det, är det, är det gubben som gäller den här jag, jag tar, jag tar, här tar jag, om jag ska ha ett streck till så tar jag gubben här. Ja. Fulhem är så, såhär också, båda två i sån här... Eller framförallt Fulhem, de, de det blir mycket mål i deras matcher. Och de, mm. de gör mycket mål och kan släppa in mycket mål. Förlorade mm. hemma mot halv bland annat för några omgångar sen med 0-3. Sen vinner de med 3-0 mot Derby Nej, det, det är sånt där... Eh, småslaskigt ändå. Så... Ja, jag, jag, jag tar ettan här, tror jag. Mm. Um, jag, kör, jag kör en, uh, vi, vi har råd nu. Vi har spikkryssat och spikat och grejat. Ja, ja, ja. Vi har... Vi unnar har, eh, oss vi en Vi unnar oss en gubbe här. <laughs> um, vi kan säga att vi kör ju det här på video också, Stryktispodden. Ni som lyssnar på... på själva podden så finns den på video. Både på Youtube och sen så... Svenskaspel.se, då klickar man bara på stryktipset där. Så ligger videon där från, ja, torsdag, eller Fredagar någonstans. Så då kan man följa lite våra vackra ansikten och hur vi lägger upp kupongen också rent grafiskt. Match nummer 8, West Bromwich-Brentford. Mm. Uh, West Bromwich höll ju på att åka på däng här senast mot, uh, i, ja, mot Birmingham. Mm. Uh, Låg under med både 0-1 och 1-2. Men sen kom Charlie Austin in och gjorde, jag menar man gjorde de två baller, men de vände i alla fall till 3-2 till slut. Uh, men de har haft många sådana här matcher i West Bromwich, när de har legat under och lyckats vända uh, mot slutet. Mm. Charles Oster i alla nu har gjort sex mål på de fem senaste matcherna så han är ju i toppform får man säga. Men Brentford, vilken, upp, vilken uppryckning de har gjort de senaste veckorna, månaderna. De har alltså gått från, de hade en riktigt tung inledning och låg ja, på underhalvan halvan av tabellen nu är de uppe på fjärde plats här. Med 36 poäng på 22 omgångar och ska ju vara ett lag som absolut ska ta en sån här playoff-plats. Topp två blir för svårt, men, men topp 6 ska ju absolut klara av. Och gjorde... Ja, nej, har sett riktigt fina ut och här understräckas de nåt grövsta. Just nu 15 procent på Brentford. Så här är det också en sån här match där man ska börja sträcka från krysstvåan först och främst. Vågar 65... man ta bort ett sånt lag som... Man kanske ska hela, hela ändå Den de, de, <laughs> de, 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 de är ju fin <laughs> att ta bort Rent, rent matematiskt 65% Står i ja. över två gånger Man, man, man kan ju, Det finns ju så många fina krysstvå så man mm. kan ju inte köra kryssvå på alla för, för det är så otroligt stor chans att någon av de här hemmafavoriterna ändå vinner Även om de är överstreckade så... Mm. Ja, tar man bort fyra stycken överstreckade hemmafavoriter så... <laughs> Är det ju ändå stor chans att, ja, ni fattar. Så mm. och det här är väl ett, en sån match som man kanske bara helgarderar då. Mm. Ja, det är ju lite man... så att man, man kan ju inte bara, man kan ju... Inte, även, om, även om det är värde per match rent matematiskt och spelat på ett visst sätt så totalt sett spelar man en alltför osannolik kupong. Att man tar bort alla favoriter bara för att de är lite översträckade. Då kommer ju, då kommer man ju aldrig sätta <tryckligt> i princip. Ja, för det kommer, ju vara, det kommer alltid vara favoriter som vinner. Så att man ska kombinera. Ja, när man gör kupongerna ska man försöka kombinera. Man kan ju till och med, det är ganska bra ibland att spika en översträckad om man, om man tror på den. För att den här kombinationen mellan favoriter och kanske till och med översträckta favoriter med, med sträckvärda saker. Mm. Så att det kan vi komma till lite senare faktiskt i en match här som jag har kikat lite mm. på. Just mm. det här med att... Åsnespik eh, som jag kallar det. Men du kan ju prata om, om någon match här. Mm. Hull uh, Ja. Um, ja. Här, här vill man ju bara hela gå vidare <laughs> nästan. Ja, ja, ja. Det, det är match som är svår att analysera. Hull alltså, har många, mycket skadrafter under en tid men eh, hemma har de ändå vunnit tre av de fyra senaste. Birmingham har sagt gjorde en bra insats mot West Bromwich senast och har eh, rätt fin kvalitet i framförallt i offensiven. Med Djurcevic och, och Alvaro. Men... Eh, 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 Helgardera bara ja. Exakt. Man, man, man börjar ju sträcka från vänster och sen, så, och sen så vad man har råd med känns det som ändå. För. Ja. Det, det, det är väl bara så att Hall är väl rättmätiga favoriter det här trots skador och så vidare så har de en god chans att vinna men, Birmingham är väl kanske bara för dåliga. De, de är väl ett, en nedflyttningskandidat egentligen. Nu har de ju, ligger de inte riktigt där och, än. Men, men, jo men det är de, men samtidigt... Det här de är tio poäng före det är, så de kommer, inte, de kommer absolut, troligtvis inte att åka, åka ner. Men, men, men det är Champions Kvalitetsmässigt. De, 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 har ju en, de, de sprattlar ju till ofta Birmingham. De, Mm. De slog Reading, som man ser sina senaste bortamatchen, stod det en massa Reading med 3-2. De spelar mm. 1-1 bort mot Sheffield Wednesday som är riktigt bra hemma. Mm. Och så 1-1 mot Huddersfield också. Mm. Så det är, de, de, det... är absolut ingen strykgäng liksom, Så... Nej. Jag kommer absolut försöka hela upp den här matchen för den är jättesvår. Mm. Och sen har vi match nummer 10. Queens Park ja. Rangers mot Charlton. Det här är alltså kupongens mest sträckade tecken. Queens Park Rangers. Ja, men jag tror att det börjar bli så att Stryktis podden folk lyssnar <laughs> på vilket som är Englands kanske bästa fotbollslag just nu kring det. <laughs> Ja men exakt Men här tänker jag då Charlton har, nu gjorde de i och för sig en lite bättre insats, insats senast Charlton mot haljust. Mm. De tappade faktiskt eh, 2-0 ledning hemma mot Charlton och Hall i 94 minuten. Den sista sparken, den sista nicken gjorde halvmål på. Mm. Eh, men laget har ju haft mycket skador i Charlton, den här nykomlingen som var het i starten men gått ner sig rejält alltså sista tio omgångarna egentligen. Man har inte vunnit en match. Mm. Eh, Quiz Rangers. Torskar i sig 5-3 borta mot Barnsley, vad säger du de om det? Ja, nej men, det är lite fascinerande det här med Queens Park för att... De, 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 de såg stabila ut i tre matcher, det är ett 1 borta mot, mot Derby. Först så hade vi, såg det så jäkla bra ut. Och sen så hade vi en hemmamatch mot Nottingham. Då förlorade vi med 4-0. I och för sig, nu säger vi, fick vi ett rött kort där och det rann iväg lite, men det är ändå 4-0 i, i baken. Sen så är det stabilt, ett kryss borta mot Derby, godkänt. 2-0, 2-0 mot, mot, ja, mot Birmingham och, Press, och Preston som inte är dåliga liksom. Um, och sen så trodde jag på oss borta mot Barnsley. Ja, eh, så det blir åtta åtta mål och Barnsley gör fem utav dem. Eh, så, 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 att, så det finns fem ja, mål på tabellen Barnsley. <laughs> ja, så att, jag, jag skulle vilja säga så här, även om jag gillar Quiz Park Rangers och det är liksom Um, är det, var det den här åsnespiken du menade? Det kanske inte var? Nej men alltså jag, jag tänker mest inte att man ska åsnespika QPR utan principen ja. här. Ja. Att om ja, man verkligen tror hårt på QPR, man bara de, de vinner <laughs> den här matchen. Det finns ju vissa som tror på QPR ibland. <laughs> <Men> <laughs> jag gillar Q, Q, QPR när de är lite där men de är kanske inte är så här stora favoriter för att det är lite Det kan hända ja, vad som helst. Det blir nej, mycket... nej, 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 men jag säger inte att man ska spika QPR, men jag tänker själva tanken nu Att ja. ha en sån här favorit som är rätt översträckad mm. Som nästan alla stora system kommer liksom Hela upp den här matchen, kanske till och med plocka bort QPR ja, äh, just. Just. Äh, Att då spika QPR en sån här match När man samtidigt plockar bort många Översträckade favoritetter Mm. Det gör just en sån här kupong som kan bli ensam mm. ändå fast att man har spik på, mm. på en sån här match. Ja men För jag tycker alla, att det är jättebra Per. Ja. Ja. Alla, alla stora är, kuponger har garderat den här matchen. Ja och många tar bort den också till och med. Men det handlar ja. ju om vad man tror på. Det är det här som är så roligt med, med Stryktipset att det handlar inte bara om eh, matematiskt, teoretiskt och, och så vidare utan det gäller att ha, ha en, en feeling för vad, Även vad man tror på och det här är precis sånt, tror man på Queens Park Rangers, vilket vi oftast gör då Men! <laughs> men ja, just det här 72% det är lite... Det, mo, ja, jag vet inte riktigt, jag, jag... tror att vi har bra chans att vinna matchen, men... Um, 72% måste vi ändå gardera tycker jag. Ja, ja, nu, ja, ja, vi ja. Vi ska gardera, vi ska gardera. Men själva tanken är rolig. Ja. Ja men absolut, absolut. Um, det, det, jag, jag, jag bara ser framför mig att det kan stå 0... Så där, så där, liksom 0 2 1 3 eller där till den här matchen. Jag bara ser det framför mig. Men... <laughs> <laughs> ja. ja men det kan också stå 3-0 i halvlek. Ja. vet man inte. Nej, men det är klart det, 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 det finns jättegod chans att, att vinna, men... Men... Äh, äh, det är ganska roligt, för, för har man spelat på, på mycket mål i Quinsburg -match matcher den här säsongen, då, då har man, då man gjort det bra. Det, det, de, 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 de gillar att... Det, det är box-till-box. Tittar man på matcherna så är det där det, det liksom, det finns ingen andra mm. växel liksom. Det, det mm. fram, fram, fram och tillbaka åt bägge håll liksom. Ja, det, det, om man, om man bara ska lägga till ett streck här, det är en sån här typisk match där man inte spelar ett kryss utan ett 2. Absolut. Absolut. Så, så kommer det bli, för det kommer bli... Eh, må, många kommer att köra... Det, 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 det är en sån här klassisk som liksom. jag tycker att många är misstag när man spelar på Stryktipset. Är att eh, när man väl garderar eh, lite li, li, li större favoriter och så vidare mm. Så tycker många om att bara köra en ett kryssa eller, eller en kryss eller beroende på om du hemma eller borta favoriten mm. eh, det är, De stora pengarna kommer oftast när det blir den här superskrällen När det blir eh, när, när Bournemouth vinner borta mot Chelsea, då blir det ingen vinnare helt plötsligt Och det, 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 det är det som är nyckeln När det blir den här tvåan eh, Och då, jag tycker nästan det är bättre Rent teoretiskt, istället för att köra, har du tre matcher, tre stora favoriter Ett kryss, ett kryss, ett kryss, då är det nästan bättre att spika en ta dem, välja en att spika och sen köra eh, Helgardering på de andra två för att det, det blir ungefär lika samma kostnad eh, Men du öppnar upp för mer, för ganska mycket eh, möjligheter där på, på, på mm. riktigt stora utdelningar eh, Så att, eh, jag, jag, gillar, jag gillar den tanken att köra mer offensivt liksom, att, eh, att ha med de här riktiga rövarstrecken men om, men om man, säger, om man ska ha två streck, absolut. Då tar man bort krysset, tycker jag absolut. Jag tar matchen med 11 här, Rading Derby. Mm. Reading? Read, reading? Reading. Jag säger reading, som ja. man läsa, ibland. Det måste vara helt fel. Reading. Det, det är rätt också, tycker jag. Ja, det är det va? <laughs> ja, jag tror att vi uttalade precis. Vi, vi hade någon liten skola där på Twitter. lite, lite någon som skola oss lite, hur man uttalar och så vidare. Det uppskattas. uppskattas. <laughs> det uppskattas. Och... Men vi kommer nog fortsätta säga West Bromwich. Det är så jobbigt för man läser ju i huvudet, tar man ju, då läser man ju vad som står. Reading det läser jag i mitt huvud. Ja, Sen är man uppvuxen med det här med liksom kupongerna. Och ja, men svängelska är vi uppvuxna med också. Ja. Så, jag tycker det är en charm att det är svängelska på de här engelska lagen. Ja, men ja, här är ju lite ångestmöte. Alltså. Det är ju två mm. lag som är som inte får ut sin, sin kvalitet, kan man säga. Framförallt Trading har ju... De har ju, som sagt, säger alltid, har en rätt intressant eh, trupp men de lyckas, lyckas, lyckas inte få ut det i några prestationer. De eh, ju ändå kryssa bort mot Stoke senast. Eh, ja. ja. Nu, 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 är, nu är faktiskt Puskas lite, lite tveksamt i spel också. Mm -hmm. Så. Mm -hmm. Darby har ju ett fantastiskt uselt bortafacit. Jag vet inte riktigt, vad beror det på att lag kan ha så otroligt olika hemma och borta? Som Darby till exempel här nu då. Som har torskat två matcher hemma på 12 matcher. Har 20 poäng på 12 matcher. Men borta. Vunnit en av tio. Och sex poäng på 10 matcher. Hur kommer det sig att lag kan vara så otroligt mycket bättre på hemmaplan? Uh, det var ganska, det är ganska, det är ganska spännande med hemma och bortaplan, att det kan vara så stor skillnad över lag. Uh, jag, jag kommer ihåg, jag ha en sån där grej för när jag gick i, kan jag ju vinna liksom för att de var hemmaplan Och han bara skrattade men det är ingen skillnad på, på liksom hemma och bortaplan Det är ju samma, samma gräsmatta, hur skulle det kunna, kunna vara skillnad? Ja. Så försökte jag förklara för honom, han, han gick inte alls liksom. det, det fanns inte alls, han bara skrattade åt att Det är samma gräs Ja, men du, du spelar ju på gräs, det är ungefär lika stora, stora plan, hur kan det vara så stor skillnad? Och det är ju lite fascinerande att, att liksom den här tolfte, tolfte spelaren, publiken och eh, alla möjliga sådana saker, små detaljer som, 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 eh, liksom, som man får fördel som hemmaplan gör så stor skillnad mm. eh, Och det är ju mentalt liksom till till den största delen liksom såklart mm. eh, Ja eller, eller egentligen så är det mentalt till, till, till 95% liksom eh, Sen att du kan, kan, kan klippa gräs på olika sätt och det passar vissa lag De, Barcelona vattnar och så vidare och så vidare Ja, ja precis eh. Jag kan förstå lite mer när det är konstgräs och så, att, att det blir en större skillnad men mm. Här är det ju... Äh, ja och nu för tiden så är alla mattorna helt perfekta också Det är lite skillnad ja. förr i när, när liksom om det var lite... Här, här, här så var det alltid snett liksom. Då, jo, då, jag, då så kan jag ta är, den här löpningen på det här sättet. Ja, men exakt. Jag menar man spelade i Hörreda utanför, i, i Småland, i Division 5. Då visste man att högersidan är lite... Det är lite håligt och lite... <laughs> <laughs> där där spelar vi inte mer på vänstersidan, där, där är planen finare. såna grejer. Men... Ja, det... ja, Premier League har inte riktigt de där håligheterna. <laughs> Eller Championship då heller, Men också fina matter. Um, men ja, det, det, det är ett riktigt ångest. Det, den här är också jättesvår alltså. Men, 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 men vänstersträcket ettan, mm. eh, först. Ja. Och så gardera upp efter, efter plonka som man brukar säga. Mm um. Ja, jag, jag är inne ändå på Gardera, nu, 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 nu har Rooney varit där några veckor. Ja, nu har han satt sin prägel på laget. Vi har ju gått emot här på Derby de senaste, senaste matcherna. Ja, men de har inte varit bra ja. alltså, på slutet. De har, de har varit några fem raka utan vinst, torskade mot Millwall hemma senast. Och I nästan varenda match så har de statistiskt sett varit sämre än, än motståndarna. Vi, mm. vi, vet du att det är också sådär, nu pratar jag om det för sjunde gången i den här, den här podden, men just Millwall hade kryss två på mina system och det var en sån där som jag tänkte såhär att där hade jag kunnat spika av också Millwall på något system och spikat av dem mm. för jag trodde så mycket på dem men jag vågade inte riktigt spika det var ändå borta mot, borta mot ett bra hemmalag. Men, och så men... satte en klubben då, ja, på, på... För ja, även där satt gubben. Men hade spikat både den och Sheffield United, då hade jag haft helgarderingsmöjligheter överallt. Mm, oh, du ser. Fe fegheten. Du måste Ja. Med ja. Med. Kan man få, få en sån där tidsmaskin? här tidsmaskin? Jag gillar det här när du är tillbaka och, och gubba Bournemouth. <här> <här> ja. Äh, Nej, men vi går vidare. Match nummer ja, 12. Vidare. Huddersfield, Nottingham. Mm. Ja. ja, vad säger du om den här matchen Bengt? <laughs> oj, oj oj oj. Nej, det, om vi, vi, vi har den här... Det, det, jag tycker det är många ångestmatcher i liksom... I, i den här... Och det gillar jag, att det är mycket ångestmatcher. Mm. För, för mig är det här en sån match som som man väntar så länge som möjligt med att lämna in. Alltså det, det är väl någonting som, som är rätt med är smygfavoriter liksom, kanske. Mm. Eh, men inte på sträckor, de är lite under ja, 35% mot 39% så man, Just nu så säger jag att ja, man kanske ska börja sträcka från höger för att få lite bättre värde. Men jag kommer vänta in i det sista och titta här liksom, eh, hur ser liksom reagerar på lagen och eh, hela den biten. Utan, och verkligen ha koll på eh, på, på den För just nu så sätter så jag bara hel och sen, så, och sen så bestämmer jag mig på lördag. Det, det, mm. det, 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 det är så jag känner. Mig ja, jag, jag, jag tror det här kommer bli rätt målsnålt och tajt. Nu torskar Nottingham med 0-4 mot Sheffield Wednesday senast. Jag vet inte vad som hände men eh, generellt så är det på bortaplan brukar det bli rätt målsnåla matcher när Nottingham spelat. Och skulle är inte heller något eh, målglatt gäng så. Så eh, här är ju krysset superintressant. Eh som sträcker 26 procent nu. Det tycker mm. jag ska med. Mm. Så kanske man väljer sidan då. Spikkrysset? Ja, ska vi köra spikryss. tre, tre spikkryss? Det vore häftigt. Det, det, det tar allting till en helt ny nivå som jag aldrig har men varit jag, med jag om. Men jag körde faktiskt inte spikkryss här uppe på Burned utan det blev ett kryss två så nu har vi, ah, råd, okay, vi, har, okay. vi har råd med spikkryss till. Ja, ja, men jag tycker krysset är en, en fin utgång här och som sagt, har man pengar Så ska man bara hela upp den och eh, halvgardering blir kryss två. Lite så tänker jag. Ja. Jag sätter den hel gardering så länge här så får vi se. ja. Och sen har vi Goe, Goe, oh. Goe, Luton. Ja. Äntligen. Etta i matchen med 13. Jag, jag var ledsen, jag är alltid ledsen i Luton, inte med på men nu är, nu är de här. Nu är de här. Um, det här är en lite små, i match. Mm. Den är lag som faktiskt gjort det bättre borta än hemma. De har inte, jag tror inte de har en enda Har de torskat en enda match borta? Jag måste kolla detta i, i tabellen här. Jag tror inte de har förlorat en enda match. Jo, de förlorade en nu nyligen. Ja. En match som de förlorat. Just det, de mötte ju West Bromwich nu senast och fick tok, torsk med 5-1. Det var första borta förlusten faktiskt. På hela säsongen, så de har en förlust på 10 bortamatcher. Oh, ja. Men, men... Luton. Det är, är det någon gång de kan... De har gjort otroligt fina insatser Hemma, hemma på Kenilworth Road Det är här de gör det de på, har, på bortaplan har de alltså, sista, sista tre matchen på bortaplan har de 1-2 mot Preston, ja, okay. 3-0 borta mot, 0-3 alltså mot, mot, mot Stoke, det är inte så bra Och sen mot Nej. Brentford så var det ju 7-0 ja. som vi minns ja. Och sen 0-3 innan, bortomot Reading. Men skit i det där nu. Nu spelar de ju hemma på Kenilworth Road. Det är <laughs> en exactly. helt, helt annan grej här. Här släpper de inte in mycket mål kan jag säga. <laughs> kan du kolla 2-1 mot Wiggen, 2-1 mot Charlton, 1-2 mot Leeds bara. De släppte in... Jag tror de, de släppte... Det blev 2-1 Leeds i slutet där med. Så det höll de ju upp det riktigt bra. 1-2 mot Nottingham då. Sen 3-0 hemma mot Bristol City. Det här är ett lag som... De också såhär lite kör. Det, det är en sån här... Riktigt, riktigt bra gubbmatch det här. Det är från botten av mitt hjärta alltså. Mm. gubbenmatch eh, Jag tror verkligen att det är det ultimata spelet här. Det här blir inte 0-0 det här. Nej, det, nej. Det, det kan jag lova. Det, det, det borde inte bli, absolut. Zonzi eh, är ändå ett bättre lag. Det, det går inte att komma ifrån det. Så eh, man vill liksom... Jag vet inte om man vågar <laughs> spika Luton här. Men 1-2. Men eh, fin. En fin eh, idé. Det, tänk, tänk, om, tänk, om blir, tänk om vi skulle få 13 rätt för 22 miljoner. Och sen missar vi på kryss i matchen med 13. Ja, det är ja. i så fall tredje gången. För, det var, när det var förra veckan Då var det alltså kryss i matchen med 13. Det var ingen vinnare. Mm. Eh, och, och sen så missar vi, på, miss, missar vi faktiskt på den här superjackpotten för ett år sedan exakt. På, kryss i matchen med 13. <laughs> Tänk om du gör gubbe i matchen med 13 nu och sen bränner du på den. Nej, men... Kommer du kunna se Niklas Holmgren i ansiktet efter det <laughs> Jag kommer inte ringa Niklas Holmgren efter, det kommer jag inte göra. Men min dröm är ju att det blir tvärtom, att det står säg 3-3 mm. i 89 och Luton gör en, en sån här slutforcering, får in 4-3 och det är vägen, sen är det bara City, läste kvar mot Ensam. 22 miljoner. Ja, Lester, jag det, är, det är den sena matchen med, precis. Ja, City-Lester är klockan 18.30. Ja, men det passar ju perfekt och... Det är riktigt fint att ha en spik då för att... Ja. Det är ju... Det blir ännu bättre med en spik. Det, det är jag lite ledsen för, för att det är många som tänker så, eller vissa tänker så att... Man har en... Eh, chans att gardera sig på sista matchen. Att, att skulle det vara så att man har 12 rätt och så har man spik på city sista matchen. Då kan man ju spela kryss 2 för att eh, säkra upp en, en del av vinsten, men det, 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 det kan vara fler som tänker så och då det Ja, lite. men det, det finns många som tänker annorlunda med, att de känner att mm. den där sista matchen, den vill jag inte åka på Den hela jag upp ja. nej, nej, precis Nej, så, så, men, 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 men det, det är alltid, jag tycker alltid att det är skönt att ha, skulle man haft Chelsea till exempel den sista matchen nu eh, mot, eh, mot Bournemouth, hade det varit den sena matchen? Mm. Som, som, som det var där när vi, när vi fick eh, i början på året så var ju Chelsea Newcastle. Det är också en sån här dagdröm jag har haft. Att, att man byter ut de två matcherna. Som mm. var i början på året. Så var det ju, var ju Chelsea Newcastle den sista matchen. Och då hade vi vunnit 5-6 miljoner. Ja. På X2. Ja. Och då var det ju ettat Chelsea med, med, med liksom, det var ungefär samma insats som nu. De var med 2-1 till slut och gjorde en dålig match. Och nu gjorde de en dålig match och förlorade med 0-1 och då hade jag spik på Chelsea! Kunde man inte få byta ut dem två? Exakt. <laughs> här, här, här är Gnällpodden, men, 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 men det där handlar mycket om det här när man gör stryket. Att man, jag, jag, går, jag kan gå och tänka och dagdrömma alltså om, om att man skulle gjort på ett visst sätt. Kanske fler som gör det, gör, gör samma. Men man ska inte ångra sig, man ska se framåt här. Nu vi ska vi vinna 23 miljoner den här veckan. Ja, det ska vi. Oj, oj, oj. Jag älskar den här kupongen. Jag tycker det finns mycket trevliga möjligheter och fina vet och eller åsnespikar och, och, och fina spikar. Och, det finns allt. Allt finns. Mm. Så jättekul. Missa inte streamen då för de sista avgörande tipsen. Mm. Mot 13 rätt. Mm. Och vi kör ju från, från ungefär klockan 12-13 och så kör vi hela vägen till miljonerna är inne på Twitch. Mm. Så det mm. hänga med på spellördag på lördag. Ska vi dra våra, sist, våra, våra finaste drag? Mm. Absolut. Um, och jag kan väl, då får jag börja den här gången. Och då säger absolut. jag, så att du snor mina idéer. <laughs> uh, men jag får väl säga Man City som, som den absolut klaraste. Eh, utgången just nu. Eh, att det, det, det är en fin spik. Eh, och... Eh, och sen får jag väl ta att man... för att man, eh, att man går emot Bornmutt då eh, Kryss 2 eller, eller jag hade ju spikkryss-idé där men jag, ja, jag får säga kryss 2 där också då. Mm. Eh, och det var nog de klaraste klaraste egentligen. Eh, som, som jag ser det som. Mm? Mm. Ja men då tar jag. Du, du tror ju inte lika mycket på den här men jag, jag tror mycket på Brighton. Jag tror att de eh, Den fotbollen de har vi satt upp här på slutet nu den är... Den är, äh, Häpnadsväckande. Jag tror att de vinner mot Sheffield United till jättefin streckprocent här runt 40%. Mm. Eh, och, eh, sen drar jag väl till med mitt spikkryss här med idag, för de riktigt vågade i match med fem Newcastle-Cruis Palace. Så jag tror att det blir en riktig sån här eh, tråkig match alltså. Dödgrävarmatch. Det mm. tickar 0-0. Sluta 0-0, säger jag. Man ser ju knappt att det mål i en sån här match. Liksom. Nej, nej. 1-1 <laughs> kan det bli kanske. Men, ja. men, så här. Och, och, och sen också en sån här, en sån här riktigt låg lågprocentare som är väldigt undervärderad här. Det är Brentford borta mot West Bromwich. Det är 15 procent just nu. Ett Brentford som har sett mycket, mycket bra på slutet. Och West Bromwich de borde börja förlora någon match snart i alla fall. De har haft lite såhär med stolpe, inflyt på slutet av vänten eller del underlägen så Brentford ska med i alla fall. Grymt. Jag vill ta, en sista, jag vill ta upp en sista sak innan, mm. vi, innan vi avslutar. Måltipset. Ja. Är inte det mysigt? Ja. Vilket, vilket bort, lite, lite bortglömt spel sådär. Vi snackade lite om det i, i, i veckan och det är, det är ju jackpot på måltipset. Det är en miljon bara jackpot. Det, ja. alltid, ofta, det är ofta fina pengar på måltipset. Är det inte någonting man borde börja spela mer? Ja, alltså jag har faktiskt nu, efter att vi pratade om det i veckan, nu var jag faktiskt inne och gjorde en rad för 2.50 Ja, du gjorde det? Hur gick det? Mm. Ja, det vet jag inte än, för det, det avgörs ju på lördag Men raden ah, okay. ser väldigt fin ut för 2.50 den, den känns det är en miljon in där på 2.50-raden <laughs> Ja, jag har liksom aldrig spelat på något på på, på måltipset, så jag visste det nästan knappt hur man gjorde, så jag bara gjorde en rad Men man kan skulle i alla fall Man kan ju markera nio så får man ju lite fler rader om man säger, då får, då får man ju nio supernär. Det är så man gör man, ja, man, man kan... Okej ja. okej okay, okay. ja. man, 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 kryss, man kryssar i nio då istället för åtta matcher ja, precis Ja precis, det är, det är så man kan jobba, eller så kan man kryssa i alla manuellt men, men det, det roliga med måltipset är ju att Det är ju inte bara bingo, det är ju väldigt Mycket... mycket Uh, ja, alltså slump såklart hur, hur målen kommer men Men vissa matcher kommer det ju bli mer mål i troligtvis Det kanske inte blir så jättemycket mål i Newcastle, vs Palace, där kanske man inte ska, ska med på måltipset Men däremot Luton, Swansea som vi snackade om, det är perfekt match jag har med mm. uh, Så att det finns ju liksom uh, En del tanke bakom, jag gillar det med mål, mål, målspel Ja, nej, men vi pratar ju mycket om värde i I på Stryktipset, sträckvärde och så vidare och det är ju exakt samma sak på Måltipset, inget sträckvärde men det finns ju eh, Mycket värde i vissa matcher där det är mycket, mycket mer troligt att det blir mycket mål eh, Som folk kanske inte tänker på så allting. Från, från nästa vecka så startar vi Måltipspodden! <laughs> <laughs> vi går igenom <laughs> exakt hur många mål det blir i alla de här 30 matcherna <laughs> Det hade faktiskt varit riktigt roligt, tror jag fått en... Det hade lite en ny vår för Måltipset om ja, vi gjorde det. Ja, det tror jag. Det, tror jag. det hade varit magiskt. Eh, <laughs> nej, men jag ska testa det lite. Jag ska bara testa det lite, måltips i alla fall. Det, det lät så himla mysigt när vi kan man om köra om Ska man köra tillsammans måltipset? Kan vi göra en du och jag eller? Kan man... eh, jag tror inte det, inte än. De får fixa, få lösa det där så får, bli, får vi ja. liksom... Vi hem jackpoten ihop där. Vi är lika på svenska <laughs> <jag> spel. <laughs> ja, det är härligt. <laughs> ja, men eh, vi ses på, på lördag och eh, ni stort lycka till till alla som eh, är ute efter den här jackpotten och eh, kommer spela på lördag då. Ha det Absolut. fint. Absolut. gott.